hoppas det går bättre för Marcelo Peña, 24 år från Stockholm, som precis som många andra har drömt om att prova på den här ninjabanan. Ska jag känna igen honom? Ja, det gör du därför att han har varit med i ett TV-program som heter Big Brother. Bra krigsmålning där. Femsteget. Marcelo, 24-åring från Stockholm, klarar ju femsteget okej. Okay. Ja, det gick lite sakta här i slutet. Han överlevde det i alla fall. Galgfärden. Hela fart med sig, för där tar det stopp. Och det har han, och det går ju jättefint. Och propellerbron klarar han också utan problem. Då är det hängnätet.